it! Stupid! Gå. Hallå? Alex? Alex? Linda, prata. Gör så till honom som pappa brukar göra. Gör så med händerna dina. Alex? Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Ja, det kan du torka. Alex. Han är så gammal. Jaså? Men inte dig. Linda? Linda, han ser inte dig om du är så nära. Alex kan inte se. Nej! Du är för nära honom, förstår du. Oj. Torka ner. Jag ska byta bralla på dig. Oj, ta ett lugnt Linda. Linda. Jag spelar Linda. Oj, han... Kräps. Kräps han? Kräps. Så, jag är en bit ifrån så han kan se dig. Annars kan han inte se. Så, och så går vi in och kissar färdigt. Nej. Jo. Jag kan ta en period nu igen. Kissigt. Medtvätt. Lite budis. Vi kommer att se hur det bra. Inte så nära, det ser han inte dig, Linda. Han är kräps. Jaså? 2 timmar 48 minuter. Får du gå biograf eller? Nej. Ja, men jag hade ingenting med videofilmen. Men han skulle jobba. Sa han att han skulle göra. Så kan ju fixa den där. Kan du lyssna? Är du bebis? Vi ska gå in och hämta trosor och byxor till dig. Ja, jag har En liten spagettibagare. I'm the spaghetti holder. He's the spaghetti maker. Film the finished article. You put this on record for when my mum sees it. Make sure she's doing Ja, it. men sätt du dig då på stolen som det ska se ut. Du ska ju sitta där men han jobbar. Take a little rest in between. There's nothing to making this spaghetti, I don't think. Right, okay. Two-man operation. Here we go. Yes. Right. Oh, look at this.
I think I'll eat it now actually on the open way. Det är kort här uppe och det är så. Det är Anton smygsgrejer någonting här uppe. Som är nya, det är jävligt kort där ju. Du har inte sett nyckeln, han flyttar så. Nej, för fan, ta bort! Vad sa du, sambo då? Nej, Va? One of the stories. Ja, nej, det var väl... Ja, den tycker jag definitivt. Susanne, ta den här sen. Den kan du ha som på. Oh, it's too tight. Hello.